Att i det här rummet så finns just nu några av de mest fantastiska sångrösterna i det här landet. Och det finns även några fantastiska sångröster som vi inte har fått höra ännu. Och nu är det dags för alla dem att höras. Är ni med? Kan ni den här melodin? Vackert! Vet ni vad som är ännu vackrare än vackert? Det är starkt!